Ya. Hicieron ver baba en tus prises. Ya. Ingen märker om mitt hjärta hoppar över ett slag. Vi kör en bön, baba hämtar spriten. Flashback till dig och mig på scenen, junior på inga ben. Du hänger med på spriten in i CV-linjen aldrig mer. Ja. Okej. När låtarna till den här skivan skrev så var frustrationen över alla jävla ormar, alla jävla ryggdunkar och alla jävla rygghuggare som störst. Men på grund av vad som har hänt så känns inte det lika viktigt längre. Så jag tänkte öppna hela skivan med att dedikera den till Junior Erik. För det var du som fick mig att börja köra överhuvudtaget. Och det var du som visade hur man kunde få det att låta hårt på svenska. Från dig så fick jag min inspiration. Från dig så fick jag mitt flow. Du fick bara 26 år på den här jorden, men du hann med att bli en legend. Alltid hotandes, alltid flexandes, alltid stil och fason. Så stila i frid, broder, kungen av rubber dub styling.